Nu har vi hunnit till ett avsnitt som heter Karr. 12 år ungefär innan Nils Holgersson hade börjat resa omkring med vildgässen hände det att en bruksägare på Kolmården ville göra sig av med en av sina jakthundar. Han skickade efter sin skogvaktare, sa honom att det var omöjligt att behålla hunden därför att man inte kunde vänja honom av med att jaga efter alla de får och höns som han fick syn på. Och han bad skogvaktaren att ta hunden med till skogen och skjuta honom. Skogvaktaren la koppel på hunden för att leda honom till ett ställe i skogen där alla uttjänta hundar från herrgården brukade skjutas och begravas. Han var ingen elak karl. Men han var rätt belåten med att få skjuta hunden. Därför att han visste att det inte bara var får och höns som han brukade jaga. Allt som oftast var han inne i skogen och knep sig en hare eller en orrkyckling. Hunden var liten och svart med gul bringa och gula framben. Han hette Karr. Och han var så klok att han begrep allt vad människorna sade. När skogvaktaren förde bort honom genom skogen visste han mycket väl vad som förestod honom. Men det skulle ingen ha kunnat se på honom. Han varken hängde med huvudet eller slokade med svansen utan såg lika bekymmerslös ut som vanligt. Det var därför att de vandrade genom skogen som hunden var så noga med att inte låta märka någon ängslan. Det utbredde sig nämligen en stor vid skog på alla sidor om det gamla bruket. Och den skogen var beryktad bland både djur och människor därför att ägarna sedan många år tillbaka hade varit så måna om den att de knappast hade nämnts att fälla träd till en vedbrand. Inte heller hade de haft hjärta att gallra och tukta den, utan skogen hade fått sköta sig som den behagade. Men det var givet att en skog som fick stå så fredad blev ett kärt tillhåll för skogsdjuren. Och de fanns där också i stora massor. Sinsemellan så kallade den för fridskogen. Och de räknade den som den bästa tillflyktsort som de hade i hela landet. När hunden fördes genom skogen tänkte han på vilken buse han hade varit för alla smådjuren som bodde där. Nu, Karr, skulle de allt vara glada in i snåren om de visste vad som förestår dig, tänkte han. I detsamma viftade han med svansen och upphävde ett glatt skall för att ingen skulle tro att han var ängslig och nedslagen. Vad skulle det vara för roligt att leva om jag inte hade fått jaga allt ibland, sa han. Vem som vill må ångra sig, men inte lär det bli jag. Men just som hunden sa detta kom en besynnerlig förändring över honom. Han sträckte upp huvudet och halsen som om han hade haft lust att tjuta. Han sprang inte mer jämsides med skogvaktaren utan höll sig efter honom. Det var tydligt att han hade kommit att tänka på något obehagligt. Nu var detta just i början på sommaren. Älgkorna hade helt nyss fött sina ungar. Och förra kvällen hade det lyckats hunden att skilja en älgkalv som inte kunde vara mer än 5 dagar gammal från hans mor och driva honom ner på en myr. Där hade han jagat honom fram och tillbaka bland tuvorna. Egentligen inte för att fånga in honom utan bara att få roa sig åt hans förskräckelse. Älgkon visste att myren var bottenlös så där nyss efter tjällossningen och inte ännu kunde bära ett så stort djur som hon. Och hon stod i det längsta kvar på stranden. Men när Karr jagade kalven allt längre och längre bort begav hon sig plötsligt ut på myren, drev undan hunden, tog kalven till sig och vände om mot land. Älgar är skickligare än andra djur att gå på sank och farlig mark och det såg ut som hon skulle komma lyckligt till land.
Men när hon var helt nära stranden sjönk en tuva som hon trampade på rätt ner i dyn och hon följde med i djupet. Hon försökte komma upp men fann inte ett stadigt fotfäste utan sjönk och sjönk. Karr stod och såg på utan att våga dra andan. Men när han märkte att älgkon inte kunde rädda sig sprang han sin väg så fort han kunde. Han hade kommit att tänka på allt det stryk som han skulle få om det blev upptäckt att han hade lockat en älgko i olycka. Och han blev så förskräckt att han inte tog det stanna förrän han var hemma. Det där var det som hunden hade råkat påminna sig om. Och det bekymrade honom på ett helt annat sätt än allt övrigt ont som han hade bedrivit. Det berodde kanske därpå att han inte hade önskat öda varken älgkon eller hennes kalv. Utan hade brakt dem om livet alldeles utan att vilja det. Nå, men de lever kanske ännu, tänkte hunden helt plötsligt. De var ju inte döda när jag sprang ifrån dem. De har kanske räddat sig. Han fick en oemotståndlig lust att få veta något härom. Medan det ännu var tid för honom att veta något. Han såg att skogsvaktaren inte höll särskilt fast i kopplet, gjorde ett raskt språng åt sidan och kom verkligen lös. Därpå ilade han bort genom skogen åt myren till med en sån fart att skogvakta inte hann få upp bössan till ögat förrän han redan var försvunnen. Skogvaktaren hade inte annat att göra än att skynda efter och när han kom fram till myren såg han hunden stå ute på en tuva några meter från land och tjuta av all makt. Karn tyckte att han borde ta reda på vad detta kunde ha att betyda. Han ställde bössan ifrån sig, kröp på händer och fötter ut på myren. Han hade inte kommit långt förrän han fick se en älgko ligga död i dyn. Tätt bredvid henne låg en liten kalv. Han var ännu vid liv. Men var så utmattad att han inte kunde röra sig. Karl stod bredvid kalven. En lutade han sig ner och slickade honom. En uppgav han häftiga tjut för att kalla på hjälp. Nu lyfte skogvaktaren upp kalven och började släpa honom mot land. När hunden förstod att kalven skulle bli räddad blev han utom sig av glädje. Han hoppade runt omkring skogvaktaren. Slickade hans händer och gnällde av belåtenhet. Skogvaktaren bar hem kalven och stängde in honom i en kätte i ladugården. Sen måste han skaffa hjälp till att dra upp den döda älgkon ur myren. Och först när allt detta var gjort kom han ihåg att han skulle skjuta karr. Han lockade till sig hunden som hade följt honom hela tiden och vandrade på nytt inåt skogen med honom. Till en början gick skogvaktaren rakt fram emot hundgraven som under vandringen tycktes han komma. Men under vandringen tycktes han komma på andra tankar för bäst som det var vände han och gick upp mot herrgården. Karr hade följt honom helt lugnt men när han märkte att skogvaktaren gick fram till hans gamla hem blev han orolig. Skogvaktaren hade säkert funderat ut att det var han som hade brakt älgkon om livet och nu skulle han upp till herrgården och bli straffad innan han fick dö. Men att få stryk det var värre än allt annat och inför detta var Karr inte i stånd att hålla humöret uppe. Han gick och hängde med huvudet och när han kom till herrgården såg han inte upp och låtsades inte om att han kände någon människa. Brukspatron stod på första trappan när skogvaktaren kom gående. Vad i all världen är det för en hund som skogvaktaren kommer med, sa han. Det är väl aldrig Karr heller. Han måtte väl vara död för länge sedan. Skogvaktaren började då berätta om älgarna. Och Karr gjorde sig så liten han kunde och kröp ihop bakom skogvaktarens ben liksom för att gömma sig. Men skogvaktaren talade inte om saken så som hunden hade väntat. Han hade bara beröm för Karr. Han sa att det var tydligt att hunden hade vetat att älgarna var i nöd och hade velat rädda dem. Brukspatron får göra hur han vill, men den här hunden kan jag inte skjuta, sa skogvaktaren till sist. Hunden
reste på sig och spetsade öronen. Han kunde knappt tro att han hade hört rätt. Fast han inte gärna ville visa hur ängslig han hade varit, kunde han inte låta bli att gnälla en smula. Kunde det vara möjligt att han skulle få behålla livet bara därför att han hade varit orolig för älgarna? Brukspatronen tyckte också att Karr hade uppfört sig så väl, men som han i alla fall inte ville ha honom tillbaks visste han inte genast vad han skulle besluta. Ja, om skogvaktaren vill ta hand om honom och ansvara för att han uppför sig bättre än hittills så kan han få leva, sa han om en stund. Ja, det var skogvaktaren villig till. Och på detta sätt kom Karr att flytta till skogvaktarbostället. Från den dagen då Karr kom till skogvaktaren slutade han alldeles upp med att driva olovlig jakt i skogen. Detta koms inte bara därav att han hade blivit skrämd, utan han ville nog inte att skogvaktaren skulle bli ont på honom. För sen skogvaktaren hade räddat hans liv älskade han honom över allt annat. Han tänkte bara på att följa honom och vaka över honom. Gick han hemifrån sprang Karr före och undersökte vägen. Och satt han hemma låg Karr utanför dörren och höll uppsikt över alla som kom och gick. När det var lugnt på skogvaktarbostället, när inga steg hördes på vägen och husbonden gick och sysslade med sina trädplantor som han drog upp på ett grönsakslamm, brukade Karr använda tiden till att leka med älgkalven. Till en början hade Karr inte alls haft någon lust att ta sig an honom, men som han följde husbonden överallt gick han också med honom till lagorn när han gav älgkalven mjölk, och han brukade sitta utanför kätten och betrakta honom. Skogvaktaren kallade kalven Gråfäll därför att han inte tyckte att han förtjänade ett grannare namn, och Karr var enig med honom om den saken. Varje gång han såg honom tänkte han att han aldrig hade sett något som var så fult och så illa hopkommet. Han hade långa gängliga ben som satt under kroppen som lösa styltor. Huvudet var stort och gammalt och rynkigt och alltid hängde det åt ena sidan. Skinnet satt i skrynklor och väck som om han hade fått på sig en päls som inte var gjord åt honom. Han såg alltid sorgsen och missmodig ut, men besynnerligt nog reste han sig med stor hast var gång han såg Karr utanför kätten, som om han hade blivit glad att se honom. Älgkalven blev sämre dag för dag, växte inte, och till sist orkade han inte en gång resa sig när han fick se Karr. Hunden sprang då upp i kätten till honom, och därvid glimmade det till i den stackars ögon som om han hade fått en stark önskan uppfylld. Sedan dess brukade Karr hälsa på älgkalven var dag och tillbragde hela timmar hos honom för att slicka hans päls, leka och rasa med honom och undervisa honom om något så av varje som ett skogsdjur behöver ha reda på. Det var märkvärdigt att allt sedan Karr hade tagit sig för att hoppa in till älgkalven började denna trivas och växa. Och sen han väl hade kommit igång växte han på ett par veckor så att han inte rymdes i den lilla kätten utan måste flyttas ut i en hage. När han hade gått i hagen ett par månader hade han så långa ben att han kunde kliva över stängslet när han ville. Då fick skogsvaktaren tillåtelse av brukspatronen att sätta upp en hög och stor inhägnad åt honom. Här levde älgen i flera år och växtes till ett starkt och ståtligt djur. Karr höll honom sällskap så ofta han kunde, men nu var det inte utan medlidande, utan därför att det hade uppstått en stor vänskap mellan de båda. Älgen var alltjämt sorgsen och syntes vara loj och oföretagsam. Men Karr förstod konsten att få honom lekfull och glad. Gråfäll hade levt i 5 somrar på skogvaktarbostället då brukspatronen fick ett brev från en zoologisk trädgård i utlandet med förfrågan om den fick köpa älgen. Brukspatronen tyckte om förslaget. Skogvaktaren blev bedrövad men hade inte makt att säga nej.
Och så blev det beslutet att älgen skulle säljas. Karr fick snart reda på vad som var i görningen och skyndade till älgen för att tala om att det var meningen att sända bort honom. Hunden var i största ängslan över att mista honom, men älgen tog saken lugnt och tycktes varken bli glad eller ledsen. Tänker du låta föra bort dig utan motstånd, frågade Karr. Vad skulle det tjäna till att göra motstånd, sa Gråfäll. Jag ville helst stanna där jag är, men om jag är såld så måste jag väl härifrån. Karr stod och såg på Gråfäll, riktigt mätte honom med blickarna. Det märktes nog att älgen inte var fullt utvuxen ännu. Han hade inte så breda horn och så hög puckel och så stridman som de färdiga älgtjurarna. Men nog hade han styrka tillräckligt för att kämpa för sin frihet. Det syns att han har hållits fången hela sitt liv, tänkte Karr, men sa ingenting. Karr vände inte tillbaka till älggården förrän efter midnatt, då han visste att Gråfäll var fullsövd och höll på med sitt första mål. Du gör nog rätt, Gråfäll, som låter föra bort dig, sa Karr, och tycktes nu vara lugn och nöjd. Du kommer att hållas fången i en stor trädgård och får föra ett sorgfritt liv. Jag tycker bara att det är synd att du måste ge dig av härifrån utan att ha sett skogen. Du vet att dina stamfränder har till valspråk att älgarna är ett med skogen, men du har inte en gång varit inne i en skog. Gråfäll såg upp från klövern som han stod och tuggade på. Jag ville nog se skogen, men hur ska jag komma över inhägnaden, sa han med sin vanliga lojhet. Nej, det är väl omöjligt för den som har så korta ben, sa Karr. Älgen tittade under lugg ner på Karr som hoppade över inhägnaden flera gånger om dagen, så liten han än var, gick fram till stängslet, gjorde ett språng och var ute i det fria nästan utan att han visste hur det hade gått till. Karr och Gråfäll begav sig nu inåt skogen. Det var en skön och månljus natt i slutet av sommaren, men inne under träden var det dunkelt och älgen gick helt sakta. Det är kanske bäst att vi vänder om, sa Karr. Du som aldrig förr har gått ut i den vilda skogen kunde lätt bryta benen av dig. Då började Gråfäll gå fram hastigare och med mera mod. Karr förde älgen till en trakt av skogen där det växte väldiga granar som stod så tätt att ingen vind kunde tränga fram mellan dem. Här inne brukade stamfränderna dina söka skydd för köld och storm, sa Karr. Här brukar de stå under öppen himmel hela vintern igenom. Du får det nog mycket bättre dit du kommer. Du får tak över huvudet och du får stå i stall som en oxe. Gråfäll svarade ingenting utan stod bara och söp in den starka bartoften. Har du något mer att visa mig eller har jag nu sett hela skogen, frågade han. Då gick Karr med honom till en stor mosse och visade honom tuvor och gungflyn. Över den här mossen brukar älgarna fly när de är i fara, sa Karr. Jag vet inte hur de bär sig åt, men så stora och tunga som de är, kan de gå här utan att sjunka. Du skulle nog inte kunna hålla dig uppe på så farlig mark. Men du behöver det inte heller, för du blir aldrig eftersatt av jägare. Gråfäll svarade ingenting, men med ett långt språng var han ute på mossen. Han blev glad när han kände hur tuvorna gungade under honom, jagade och stod tvärs över mossen och kom tillbaka till Karr utan att ha varit nere i någon dyhåla. Har vi nu sett hela skogen, frågade han. Nej, inte ännu, sa Karr. Han förde nu älgen till skogens utkanter där det växte ståtliga lövträd, ek och asp och lind. Här brukade stamfäderna dina äta löv och bark, sa Karr. Det anser sådant för den bästa födan, men du tör väl få bättre mat i utlandet. Gråfäll blev häpen över de väldiga lövträden som välvde sina gröna kupor över honom.
Han smakade både på eklöv och aspark. Det här smakar beskt och gott, sa han. Det är bättre än klöver. Det var ju bra att du fick äta det då en gång, sa hunden. Därpå tog han älgen med sig till en liten skogssjö. Den låg alldeles stilla och blank och speglade stränderna som var den svepta i tunna ljusa dimmor. När Gråfäll såg den blev han stående orörlig. Vad är detta, Karr, frågade han. Det var första gången som han såg en sjö. Det är ett stort vatten. Det är en sjö, sa Karr. Ditt folk brukade simma över den från strand till strand. Det är ju inte att begära att du ska kunna det, men du borde åtminstone gå ner och få ett bad. Karr gick själv ner i vattnet och började simma. Gråfäll stod kvar på land en god stund. Till sist kom han efter. Han blev andlös av välbehag när vattnet smög sig mjukt och kyligt omkring hans kropp. Han ville ha det över ryggen också. Gick längre ut och kände att vattnet bar honom och började simma. Han sam runt omkring Karr och var som hemma i vattnet. När han stod på stranden igen frågade hunden om de nu skulle gå hem. Det är långt till morgonen. Vi kan gå omkring i skogen än en stund, sa Gråfäll. De gick om igen in i barkskogen. Snart kom de till en liten öppen plats som låg ljus i månskenet med gräs och blommor glittrande av dagg. Mitt på skogsängen gick några stora djur och betade. Det var en älgtjur, några älgkor och flera kvigor och kalvar. När Gråfäll fick se dem stannade han tvärt. Han såg knappt åt korna och ungjorden. Men han bara stirrade på den gamla älgkjulen som hade breda skovelhorn med många taggar, hög puckel över bogarna och en långhårig skinnflik hängande under halsen. Vad är det där för en? Frågade Gråfäll och rösten darrade av häpnad. Han kallas Hornkrone, sa Karr, och han är din stamfrände. Du får väl också en dag såna där breda horn och en likadan man, och om du stannade i skogen fick du väl också en jord att föra. Om han där borta är min stamfrände så fick jag gå närmare och se på honom, sa Gråfjäll. Jag har aldrig tänkt mig att ett djur skulle kunna vara så ståtligt. Gråfjäll gick fram till älgarna, men kom nästan strax tillbaka till Karr som hade stannat kvar i skogsbrynet. Du blev visst inte väl mottagen, sa Karr. Jag sa honom att detta var första gången som jag hade råkat fränder och jag bad att få gå hos dem på ängen. Men han visade bort mig och hotade mig med hornen. Det var rätt att du vek undan, sa Karr. En ungtjur som bara har taggkrona får akta sig att slåss med gamla älgar. En annan skulle ha fått dåligt namn om sig i hela skogen genom att vika undan utan motstånd, men sådant behöver inte bekymra dig som ska flytta till utlandet. Karr hann knappt tala ut för en Gråfäll vände om och gick framåt ängen. Den gamla älgen kom emot honom och de råkade genast i strid. De satt hornen mot varann och bände på och det gick så att Gråfäll blev driven baklänges över hela ängen. Han tycktes inte förstå att göra bruket av sin styrka. Men när han kom till skogskanten satte han fötterna hårdare i marken, bände kraftigt med hornen och började driva Hornkrone tillbaka. Gråfäll kämpade tyst. Men Hornkrone fröstade och flåsade. Den gamla älgen blev nu i sin ordning trängd tillbaka över ängen. Plötsligt hördes ett starkt brakande. Det var en tagg i den gamla älgens horn som hade brustit. Han ryckte sig då häftigt lös från Gråfäll och sprang till skogs. Karr stod kvar i skogsbrynet när Gråfäll kom fram till honom. Nu har du sett vad som finns i skogen, sa Karr. Vill du nu gå med hem? Ja, det är nog på tiden, sa älgen. Båda var tysta under hemvägen. Karr suckade flera gånger som om han hade missräknat sig på något. Men Gråfäll skred fram med högt uppburet huvud och tycktes vara glad åt äventyret.
Han vandrade framåt utan minsta tvekan, ända tills han kom till inhägnaden. Men där stannade han. Han såg in över det trånga utrymmet där han hade levat allt hittills, såg den tilltrampade marken, det vissna fodret, den lilla hon där han hade druckit vatten och det mörka skjulet där han hade sovit. Älgarna är ett med skogen, ropade han, kastade huvudet bakåt så att nacken låg mot ryggen och stormade i vildaste flykt inåt skogen. Det är ni. Ooh.